Fast allt är så knasigt nu, så träffas vi ändå. Möts vid skärmen, jag och du. Kom och häng på. Hej och välkomna till lite adventspyssel. Jag tänkte att vi skulle pyssla den här krubban som ni har fått i era påsar. Fast innan vi börjar så måste jag nog byta glasögon bara. Så jag ser något. Ta de här istället. Så. Ni har fått två papper. Ett med själva stallet på. Och ett med massa figurer. Vi börjar med själva stallet. Då får man färglägga här. Och då kan man antingen kan man använda sina kritor. Om ni har kvar dem. Eller så går det bra med andra färgpennor. Så får man måla lite. Jag börjar med att måla stjärnan här. Så. Nu har jag målat mitt stall. Nu ska vi klippa ut det. Då behöver man ju en sax. Ska vi se. Då klipper man i ytterkanten. I de här strecken här viker man upp de väggarna där. Lite grann. Och så är stallet färdigt. Men nu ska det vara några figurer i stallet också. Och de har vi på det här pappret. Och det gör man likadant. Att man färglägger. Och jag tänker börja med kamelen. Min kamel och då tar jag och klipper ut den. Ja, klipper ut den så här först så är det lite lättare att klippa nära sen. Och sen så viker jag min kamel på mitten. Kamel där. Kamel där. Så kan jag få bo i stallet. Så fortsätter jag måla resten av figuren också. Så, nu har vi målat och klippt ut alla mina figurer och vikt dem. Men jag sparade krubban, för den är lite speciell. Man klipper ut den precis som vanligt, efter de yttre linjerna. Sen ska man inte vika den på mitten, utan man tar benen, de bruna här på sidorna, och så viker man mellan benen och halmen. Så man viker benen ner de ena benen, så på ena sidan, och så viker man likadant på andra sidan. Lite pilligt är det. Så att man får krubban så, med två ben. Så att den kan stå. Där. Och så kan man lägga det lilla Jesusbarnet i krubban. Ligger han där? Det blev en ganska fin julkrubba. Fast allt är så knasigt nu, så träffas vi ändå.